nu sitter jag i bilen på väg mot kontoret där mina säljare jobbar. Det är så, idag har vi bjudit över lite härliga kids eller ungdomar eller tonåringar, vad man vill kalla dem, som ska lyssna på mig och några andra prata om media. Eller jag hoppas att det är media, för att ska jag prata om mat så kommer det gå åt helskotta, för jag kan inte ens laga pasta liksom. Det är typ en föreläsning, tror jag. Alltså jag kommer typ bli intervjuad på scen. Och så kommer jag väl liksom förlänga det jag vill förlänga. Alltså prata mer om det jag vill prata om. Jag är faktiskt lite nervös. Men det är kanske inte så konstigt. Jag menar, vem ställer sig på scen och pratar inför folk frivilligt? Alltså det gjorde man liksom senast i skolan. Och man bara, nej tack. Men jag känner så här, vill de lära sig någonting om mig, så det är klart att jag ställer upp på det. Jag känner att det är väl det minsta jag kan göra. Oj. Vill de liksom bli bloggare eller youtuber, så kan jag liksom försöka lära dem det jag kan. Oj, nu vart kameran jättesnö här. Men det är inte så lätt att liksom fibbla med det här nu när jag kör bil. Gud, det här känns verkligen som när jag var med i Sveriges värsta kändisbilförare. Ni har väl kollat på det? Det går ju på kanal 5, 20.00. Och där ser ni mig, alltså på riktigt sitta så här, fast med min co-driver. Och åka i olika så här hinderbanor typ, kan man säga. Jag får så mycket medier av folk som tror att jag är helt värdelös på att köra. Nej, här kan jag inte alls parkera. Köra bil, men det är jag inte. För jag menar, i riktiga livet så behöver man aldrig köra på en vippbräda sådär hur som helst. Eller ha ett bakkar med vatten på taket liksom. Så det får man faktiskt tänka på innan man anklagar mig för att jag är dålig på att köra. Någonting jag är dålig på däremot är att hitta parkeringsplats. Och det är exakt det jag ska göra just nu. Jag vet vad jag är mer dålig på? Filma samtidigt jag kör. Fast det kanske man inte ens ska vara bra på. Det har varit typ inte bättre det heller, men nej, så just nu, alltså det här grejen börjar typ 12, nu är klockan 20:11 någonting, så jag är tidig med flit för att kunna, så jag är tidig med flit för att kunna liksom förbereda mig med vad jag ska säga och vad de ska fråga mig, så att det inte blir så att jag står där och stammar, för det vore ju lite pinsamt. För tanken var också att vi ska filma det här så att ni kan få se nu hur det går. Gud, ni kommer ju typ sitta hemma och skratta, bara stackars jäkel. Så kommer barnen bara, buh, du är så dålig kissig, buh. Kan man stå här? Alltså det är helt hopplöst att hitta parkeringsplats. Det är typ det tråkigaste med att bo i Stockholm, att man liksom får köra runt. Ska det vara någonstans klockan 12, då måste du vara i stan typ 11:30 för att hitta p-plats. Här då? Jag kommer aldrig komma in där, fasken. Alltså här är ju för nära övergångsstället. Fan vad jobbigt. Nu kör jag en fuling och kör en usväg där jag inte får. Okej, men guys, jag känner att jag behöver fokusera mig på det här med att hitta parkeringsplats. Så jag kommer klicka av er nu, tror jag, så att inte jag råkar köra på någon. Det... Hola! YouTube! och sen lite så här, du, här är du sociala medieprofilen och du kör Instagram, YouTube, TV, blogg, Snapchat. Föreläsare, författare. Hur går det där för sen? Jag kom på den igår när jag skrev. Hon smsade mig och bara, har du läst bloggen? Och då frågade jag, vadå, har du en blogg? Jag, det var ju typ som att jag missat något. Att jag ska läsa vad hon skrev. Föreläsare, författare. Nej, här var jag skulle försöka komma på en sak till för att det skulle bli jämnt. Instagram, YouTube, TV, föreläsare, Snapchat. Jag skulle inte göra reklam för vad kan hitta på för någonting. Som inte alls känns du. Typ. Eller whisky. Ja, jag skulle aldrig prata om whisky, för att jag för det första tycker inte om whisky, sen dricker jag inte så mycket. Nej, precis. Och sen dricker jag inte så mycket då. Hej allihopa! Som ni kanske alla vet, Alexander Nilsson, även känd som Kissy. Är det någon som har tittat på Alexanders vlogg? Några stycken. vi tänkte köra en liten snabb intervju med Alexandra. Så hur började det egentligen? Året var 2006. 2006 så råkade jag komma in på en blogg som heter blondinbella.se, så här helt slumpmässigt. Och då tänkte jag så här, ah, shit, fan vad coolt att man kan bara ha en dagbok på nätet. Och då startade jag en. Då var jag väl 16 år eller någonting. Så det var ingen plan att jag skulle jobba med det här, det var bara så här en hobbygrej. Ja, sen var det några
gubbar som jag kallar dem som hittade mig som sa att jag kunde tjäna massa pengar. Och jag var inte så glad, jag har liksom aldrig tjänat pengar. Så de tog över mig till en bloggportal och la in massa annonser och gjorde saker med mig. Alltså jag fick åka och typ träffa kändisar och intervjua folk och sådär. Så började jag tjäna lite pengar. Det var typ så det var en business från första början. Som ni kanske vet så är Alexandra en av Sveriges största bloggare. Med runt 400 000 unika i veckan. Det som är skönt med bloggandet är att mina veckor aldrig är de samma. Så att vissa veckor kanske jag pluggar jättemycket, för jag pluggar också på sidan om. Vissa veckor så sitter jag bara på en massa tråkiga möten. Och ibland så är det mycket fotograferingar, det är videos. Och allt sånt där tar väldigt lång tid, alltså längre tid än vad man tror. Till exempel att göra en video tar i alla fall 3 timmar. Och det ska planeras och fixas och så ska jag möta upp fotografer och så. Här ser vi Alexandra och alla hennes olika medier. Som idag är ju Alexandra nästan som ett mediehus, Bonnier. Är det någon som bloggar? Nej, vad du gör. Jag tänker så här, om du skulle ge typ topp 3 tips för om någon här har tänkt blogga. Topp 3, vad skulle det vara? Topp 3. Inte ligga för mycket information om sig själv på nätet, för man vet aldrig vem som läser eller som sparar det. Tänk efter en gång till, det gjorde inte jag med många grejer, så det finns ute på nätet och det kommer jag få leva med hela livet. Och tredje är, ställ inte upp i Paradise Hotel. Är ni redo? Vi är 2 och 3. Vad kan ni tala om att göra för att låta idag. Jag tyckte faktiskt att det gick väldigt bra, även om publiken verkade lite nervösa. Faktiskt mer nervösa än vad jag var, vilket faktiskt är ganska skönt. Det var väldigt kul, en upplevelse rikare. Men nu ska jag hem och göra annat. Vi hörs sen.